alltid velat, alltså sen nästan första dagen jag åkte in har jag tänkt att liksom, jag kommer på något sätt liksom använda det här till att ge tillbaka och till att hjälpa någon om jag kan. Armando Ibrakovic var en ung och lovande spelare i IFK Norrköping. Men tuffa skador och en svårt sjuk pappa ledde till psykisk ohälsa, något som i sin tur ledde in honom på droger och kriminalitet. Den 2 februari 2010 rånade Ibrakovic en villa i Västervik tillsammans med en då 23-årig kompis. De var beväpnade men hade inte räknat med att pappan och sonen i villan skulle vara hemma vid tidpunkten, vilket de var. De greps efter några timmar och Ibrakovic avtjänade sedan ett 2 år långt fängelsestraff för grovt rån. Sen februari 2016 föreläser han för ungdomar och nu är han uppe i över 20 föreläsningar och responsen från åhörarna har varit enorm. Samtidigt jobbar han med nattfotboll ute i stadsdelen Hageby i Norrköping och har en tjänst som tränare i Assyriska. För ett år sedan så gjorde jag min första föreläsning på min gamla skola där mina gamla lärare var bästa tjänsten. Ja, det var så sjukt, det går inte att sätta ord på det här. Liksom. Jag hade ingen, idag är jag bildspel, idag är jag liksom verkligen så där, jag har utvecklat det. Då stod jag bara framför en klass och bara liksom spontant pratade och berättade liksom efteråt. Nervositeten var värre än att gå ut och möta IFK här från 15 000. Det var mycket värre. Och känslan efteråt var bättre för att vet, man kommer fram efteråt. Lärarna, ungdomarna liksom tackar och börjar dela med sig. Och det var det här som fick mig att shit, jag kan verkligen göra någonting. Så folk, de här ungdomarna, vissa öppnade upp sig. De berättade grejer, liksom, privata grejer, tunga grejer. Och någonstans där började jag känna alltså det här är ett ansvar. Du vet, om jag genom att bara berätta min historia kan få dem att relatera och kunna känna sån trygghet i mig att de kan dela med sig, då kan jag verkligen göra något.